siquiera. Som vanligt så har jag ingen som helst aning om var jag ska. Därför är jag också 30 minuter tidig. Jag hittade... Jag ska bara snabbt in här och handla. Jag passade på att hoppa av i Hemköp för att jag behövde köpa lite saker till kvällsmaten ikväll. Och så tänkte jag, men jag köper typ någon sån här färdigmat för att alltså jag... Alltså jag är inte så här, jag är inte hungrig för att jag känner liksom ingen hunger sen jag började med ADHD med sidan. Men jag kan ju känna i kroppen att jag liksom inte har fått i mig någonting. Jag är lite så här skakig och lite så här svimningskänslor. Men jag hittar inget. Så jag får bara fixa någonting här hemma. Det gick för övrigt inte att genomföra undersökningen som jag var på. De var två stycken. Båda två försökte. Det var typ, alltså mina reben satt för tätt ihop så de kunde liksom inte kolla igenom. Men han sa att när de väl kunde mäta så hade jag låga värden. Så jag behövde liksom inte oroa mig för någonting. Men att de inte kunde genomföra undersökningen eftersom de behövde viss antal gånger där de fick samma värde eller liknande värde för att det skulle gå att liksom genomföra. Och det gick inte. Jag vet inte alls vad som händer nu. För att det är ju, alltså det är någon annan mottagning, typ så här magetarm eller någonting som det här remissvaret kommer till. Och liksom jag har aldrig varit där, aldrig haft kontakt med dem eller så här, så jag vet inte alls. Vi får se. Det är ju så här äggbrist. Och det går ju typ inte att få tag på ägg, så jag har bara de här äggen. Alltså gud vad det ska bli gott med en kaffe. Hej! Jag har ringt till er i några dagar angående ett recept som skulle skrivas till mig som jag fortfarande inte har fått. Som jag har sagt innan, jag har försökt kolla runt om det kanske är några andra mottagningar, men alltså det finns typ ingenting. Alltså det är verkligen så här. Man är verkligen fast i skiten. Jag har till och med kollat på privata mottagningar, inte för att jag har råd med det, så jag hade ändå inte kunnat gå dit. Men det finns typ ingenting. Alltså det... Ja, som jag har sagt innan, det känns inte alls säkert att jag liksom... Ska jag få medicin utskrivet? Jag blir lovat det den dagen. Jag får inte det. Jag behöver ringa dit där liksom tre dagar i rad. De säger till. De pratar med läkaren. Läkaren säger att hon ska göra det och så gör hon inte det. Alltså det känns ju jätteosäkert. Jag är bara alltså väldigt orolig över hela situationen och väldigt missnöjd över hur det hanteras. Så jag hoppas verkligen att hon skriver receptet idag. Annars är det liksom hela helgen. Som jag också gör utan liksom. Vi har lite ris. Med lite ägg och chiliolja. Jag tänkte att jag skulle testa Gott och gå med Sigge för att han... Alltså han kan ju gå ut hemma hos mina föräldrar för att de har ju så här... satt staket liksom runt och galler runt hela sin trädgård. Så han kan ju vara ute, så han tycker om att vara ute och är ute typ varje dag. Så jag tänkte... sätta på en koppel och se om jag kan gå ut och gå med han. Han var jätteduktig på att gå i koppel när han var liten, så jag tror nog han kommer komma ihåg det och det kommer gå bra. Vi har ju koppel, det är bara att det går inte att liksom ta ut våra katter. De tycker inte om att vara utomhus, de är alldeles för rädda. Jag är bara så här orolig om det ska passa honom för att alltså, han är inte jätteliten om man säger så. Hej Sigge, vill du vakna nu eller är du jättetrött? Du ser väldigt trött ut. Vi kanske ska... Låta han sova en stund till. För han är helt borta. Just det. Jag har lite kläder jag kan visa er. För jag har fått hem mitt Sellpy-paket. Och det här är torrt så jag kan ju faktiskt ta och hänga in det också. Så jag beställer på Sellpy. Jag har lagt upp ganska mycket om detta på Instagram. Och jag har äntligen fått mitt paket. Jag fick det igår. Det tog jättelång tid. Alltså det tog typ 2 veckor innan alltså, mitt paket ens skickades.
så jäkla lång tid. Nästa gång jag, alltså nu det var inte brådskande på något sätt, men om jag ska beställa någonting så tänker jag på det i framtiden, att om jag ska beställa någonting som jag ska ha ganska omgående så funkar inte det, för det tar lång tid innan jag får det. Men jag köpte i alla fall det här setet som inte vill stanna kvar här på galgen. Det här kostar 300 kronor och det här var helt nytt. Det här var prislapp på. Dock blev jag lite besviken när jag fick det, för det stod att det skulle vara storlek L. Men det är bara toppen som är L och den här är M. Men alltså kjolen passade ändå, så det gör inte så mycket. Och det här setet tänkte jag att jag ska ha en av dagarna när vi ska på Bayside. Sen så köpte jag de här två skjortorna. Jag kommer inte riktigt ihåg vad de kostar nu. Den här var lite dyrare i alla fall. Och den här var inte det. Men den här var 100% linne, så jag kände att alltså jag kollade igenom så här massa olika rosa skjortor. Men så valde jag den här som var lite dyrare i linne, just för att jag ville ha linnetyg och det är liksom bättre kvalitet. Den här är ursprungligen från Lager 157 och den här är från Zara. Så jag tänker, de här i sommar, när jag typ har linne, bara slänga på ovanpå för att skydda huden mot solen. Det är liksom bra att bära SPF, men det är ännu bättre att bära kläder ovanpå. Så skyddar man huden ännu mer. Så jag har verkligen varit på jakt efter så här oversize skjortor som jag bara kan slänga på. Jag köpte även en fjärde sak, men jag har inte tvättat den än. Det är bara så här en vit crop top. Och så är det så här spets. Jag vill ha ett linne med spets skitlänge, för att om jag har lite mer urringade tröjor så vill jag ha någonting under. Och jag tycker det är så fint när det liksom är spets. Så det är det jag har tänkt med denna. Och eventuellt ha denna under den här, för att den här är väldigt genomskinlig. Och denna var ursprungligen från Shein. Den kostar typ 30 kronor, så jättebra pris. Men den har jag inte tvättat än. Får vänta tills jag ska tvätta vita grejer. Jag fick byta lite kläder för att det var värsta stormen och jättekallt ute. Så jag hade inte direkt någon jacka att ha på mig. Så jag fick ta på mig tjocktröjan och så lite varmare jacka så jag inte skulle frysa. Ska jag fixa här lite disk. Kul! Ni kan få vara med lite här när jag diskar, för jag hatar verkligen att diska, det är så jävla tråkigt. Så. Alltså jag har verkligen känt mig så jävla omotiverad på senaste tiden att vlogga här till YouTube. Och så det är så stor skillnad, för typ om man lägger upp så här reels och sånt här på Instagram och TikTok, man behöver liksom inte, alltså man behöver inte ens prata, det är bara till att spela in någonting och sen lägga på musik, man behöver inte så här psykiskt anstränga sig på något sätt för att liksom göra material. Medans här på YouTube så behöver man ju liksom, ja men, man behöver, ja men, dela med sig av sin personlighet och man behöver prata och liksom, hur kul är det att titta på någon som liksom inte delar med sig av någonting, inte har någonting att prata om, inte, alltså, ja. Att det bara är så här jättetråkigt och jätteytligt och ingenting intressant liksom. Och jag har verkligen känt att jag på senaste tiden, alltså jag har fan ingenting att komma med. Jag har ingenting kul att prata om. Alltså nu menar jag inte det på ett sånt här sätt att jag bara, av mitt liv suger och jag har ingenting att göra. Jag känner, jag är nöjd med mitt liv just nu. Men jag känner liksom inte, jag har ingenting som är så här vill dela med mig av, eller som jag, ja, jag vet inte. Jag har liksom så här mycket saker som jag tycker om att göra som jag inte känner att YouTube är ett ställe att dela med sig av de sakerna på. Och jag vet att det är många av er som liksom inte alls är intresserade av sånt. Alltså man ska heller inte tänka så här att man ska plisa alla andra, utan det bästa är ju att bara göra det man själv tycker om. Men sen samtidigt så, alltså, också när man gör det här så blir det ju mycket av ens hobbies och intresse och det man tycker är kul blir ju liksom
alltså typ ens jobb. Och jag kan känna så många gånger att då blir de sakerna tråkiga att göra. Då känns det liksom inte längre som att det är en rolig grej eller som någonting man vill göra. Att man gör det för att slappna av eller liknande. Utan då blir det liksom, då blir det det här, alltså det blir lite krav på att det liksom, ja men det behövs att göra på ett visst sätt. Och det blir krav på att det liksom, det är en del av mina arbetsuppgifter. När det egentligen liksom bara är en hobby jag vill ha att göra för att jag tycker det är kul. Ibland kan det vara lite svårt att hitta den här balansen mellan att, ja men, ha saker bara för att göra det för att man tycker det är roligt. Och, eller att göra saker bara för att man ska göra content. Och jag känner att på senaste tiden så har jag haft väldigt svårt med den balansen. Och som sagt, jag har liksom inte känt att jag har någonting att dela med mig av. Och det påverkar ju lite så här hur... ja men hur det blir med vloggarna och sånt. Och sen så har jag haft så jävla kul när jag gjort reels och såna här grejer. Jag tyckte det var skitkul. Det har verkligen varit någonting som jag har sett fram emot varje dag. Och då vill jag ju hellre göra det än att liksom känna att jag bara, åh, inte vlogga igen. Och jag måste redigera en vlogg. Alltså ni vet så. Det blir ju också tråkigt om jag inte tycker det är kul. Jag har också känt så här att jag tycker att det är lite jobbigt ibland att så här. Ja men... jag delar ju ändå med mig ganska mycket på min kanal. Jag delar absolut inte med mig om allt här i livet. Vilket vissa verkar tro, men det gör jag inte. Men det är mycket som jag liksom inte känner att jag vill prata om och berätta för alla människor och sånt här. Men vissa saker delar jag med mig av. Och ibland kan det kännas lite jobbigt. För jag, alltså i grund och botten är jag ju liksom ingen sån här person som... alltså så här... jag vet inte, jag har liksom inget behov av att andra människor typ ska se mig eller, alltså jag har inget så här. Alltså jag vet att många som, alltså nu säger jag inte det på ett taskigt sätt och att det skulle vara något dåligt personlighetsdrag för att vi alla är olika. Men många som håller på med sociala medier är ju personer som verkligen tycker om uppmärksamhet. De tycker om liksom... när andra tittar på dem och de tycker om uppmärksamheten de får. De tycker om när folk ger dem komplimanger och alltså ni vet så. Och så är jag absolut en sån person. Jag hatar att få komplimanger. Jag vet liksom inte hur jag ska reagera till det. Jag vet inte hur jag ska svara bra. Alltså ni vet så här, jag tycker inte om uppmärksamhet. Jag tycker om att få uppmärksamhet typ från Sebbe för att det är min partner. Men från... andra människor så är jag ju liksom en sån person som oftast liksom kanske står lite i bakgrunden och inte tar så mycket plats. Och då kan det bli lite jobbigt ibland med alltså typ YouTube och sånt för att ja, man får ju ganska mycket uppmärksamhet. Men jag kommer liksom inte, jag kommer absolut inte sluta med YouTube. Det är bara att just nu kanske det inte blir så här jättemycket, lika mycket uppdatering som innan. För att jag vill liksom inte heller så här tvinga fram det och bara lägga ut massa skit. Typ som den här vloggen tycker jag är lite så här skit. För att jag kanske inte tycker det är så jätteroligt när man så här bara pratar konstant i en vlogg och inte gör någonting. Jag tycker om att se lite saker också själv när jag kollar på vloggar. Men men ja, det är det ni får idag. Det är kris på kakaon för att jag har jättelite, men jag hoppas det räcker. Vi har faktiskt inget pärlsocker, men jag hittade lite strössel. Det kan bli fint, så här karamellströssel är det väl. Fina färger, lite vårigt. Så där, klara. Kolla så fina. Ska de bara in här i kylskåpet lite innan vi kan äta dem. Ska vi se om han kanske vill gå ut nu. Ska vi ut och gå? Vill du testa? Ja, ska vi ut och gå? Ja. Jag måste bara töja ut denna väldigt mycket för det är de andra som har haft den. Jag tror den ska vara runt magen.
kan passa inte. Nu testar vi. Ja. Sådär. Så kan vi gå ut och gå en liten runda. Ja. Gud vad kul. Gud vad kul. Vågar du inte? Kom. Vill du inte gå ut? Kom, ska vi testa? Kom då. Kom då. Kom här. Sigge. Sigge ville absolut inte gå ut. Nu har jag testat det i alla fall. Alltså så här, gick ut i trapphuset liksom. Och så stängde dörren och sånt. Men sen så var han väldigt så. Kollade på dörren mycket. Han ville gå in där igen. Han ville inte gå ner i trappan. Sen så testade jag att ha han i hissen och åka ner. Det tyckte han inte om. Sen satte jag han liksom vid ytterdörren. Och öppnade där. Men då bara han sprang upp igen. Och ställde sig vid en av dörrarna. Liksom på första våningen. Och ville in där. Han blev liksom till och med jätteglad. När han såg Selma och Siri. När han gick in genom ytterdörren där. Båda två satt där och han bara liksom sprang fram till dem och luktade på dem. Varsågod. This does like it kills the supports instantly. Jag har myst ner mig här. Jag tog till och med mitt täcke så himla mysigt och tände ljus. För det börjar bli lite mörkt. Så jag ska bara kolla lite shameless, äta lite chips. Så det får vara allt för den här vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg. Min kanal. Hejdå!